In Skypen här då. Har vi någonting att prata om? Ska vi bara köra? Ja, vi kan köra. Ja, då räknar jag. Då kör vi på tre som vanligt. Mm. Ett, två, tre. Välkommen till produktivitet, avsnitt 122. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan. Hej Martin. Hej allihopa. Hej, hej. Ja, nu är vi här i cyberspace igen. Mm. Och dricker te. Mm. Igen. Så här, och vi fortsätter, eller vi avslutar väl vårat långt utdragna drickande av te från Paper and Tea. Mm. Som vi vill prata, jag vet inte om vi pratade om det inte förra gången, men vi ska dricka ett japanskt te igen. Vi ska dricka nu ska vi se, Kubusha, eller heter de den här sorten? Mm. Kabusha. Man kan säga Kabusha eller Kabusensha. Ja. Som då är en vad ska man säga, det finns ju Sencha då. Mm. Vi kan dra en liten snabb och grov genomgång på japanska tesorter. Det finns ju tre huvudsorter då. Det är Sencha, Obansha och Matcha. Mm. Goikuro. Sencha, Bansha, Goikuro. Mm. Och av Goikuro så gör man ju Matcha. Mm. Och det är då ett te som har Sencha växer som vanligt te, men det behandlas på ett speciellt sätt. Att det ångas och så gör man ju lite mindre bitar och man plockar ibland ut de här trådarna och skälkarna och sånt då. Och sen har du då Goikuro som skuggas under 4 till 6 veckor för att få lite mer sötma, lite mer smak, ännu mer lite kraftigare smak då. Och det är ett sätt att när man lägger skugga på plantorna så blir de lite stressade och så börjar de producera ännu mer antioxidanter och sånt då. Och Kabusha är ju då mitt emellan. Mm. Det har alltså då skuggats i 2 till 3 veckor bara. Så det är lite, det är mitt emellan Goikuro och Sencha. Helt enkelt. Så att det, då får man fram lite mer. Man får lite mer smak i den. Den blir inte riktigt lika mild som Sencha är då. Sen är det väldigt olika har jag märkt. Det finns till exempel en som jag sa, det var för jag sa förra gången att man skulle dricka Sencha av lite lägre kvalitet, för de är oftast ännu mildare. Mm. Men till exempel en väldigt hög kvalitativ Sencha går nästan åt det här hållet ändå. Så det är lite. Så man får se om man tycker att man har druckit många olika Sencha, om man tycker att de är lite för, ska man säga, lite för mjäka, om kanske vill ha lite mer tryck i det, så kan man testa en sån här Kabu Sencha. De är inte riktigt lika dyra som en Goikuro då, utan de kostar 270 svenska kronor för 100 gram då, så det är ganska lite dyrare. Man kan dra 3 gånger det här, säger de. Mm, 3-4 kan man dra de här. De har ju en, jag ska bara, man har ju ofta en, de kan, vad ska man säga, jag antar att de kan garantera 3 gånger, men om man får till bryggningen, om man kanske har, och här tror jag att de utgår ifrån att man lägger det i en påse, en sån här engångspåse och drar det direkt i koppen, drar man det i en kiosk till exempel, så brukar man kunna få ut den 4 gånger på en Sencha, och jag tror att det skulle vara likadant här då. Eller om man har samma mängd te men lite mindre vatten, så kan man också få lite mer smak alla gångerna då. Så att jag tror att jag brukar ha 3 gram på 150 milliliter. Det är lite, jag brukar ha lite mer te
per vatten än vad de har här nu då. Så att, ja. De kallar det här Daikoku. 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 Ja. Och det här är då är det också ett ekologiskt från Shichuka, Japan. Jag vet inte riktigt var det ligger. Så att det, ja. Nu ska vi se. Mm. Och det här ska ju då som lite finare japanska teer ska ju bryggas på lite lägre temperatur. Så att här rekommenderar de 70 grader. Ja. Det går att brygga sencha på 70 grader också. Då får man en liten sötare smak och inte så mycket umami. Och den här gräsiga astringensen då. Utan det blir en mildare kopp om man har lägre grader helt enkelt. Har du druckit sån här förut? Jag vet faktiskt inte det. Jag kan inte svara på det. Jag har gjort det, men det är... Alltså, när man lyfter i påsen så är det ju det här gräsiga då. Och umami. Mm. Och lukten då. Det är det här. Både gräs och vegetabiliskt på något sätt. Så det har vi ju känt tidigare, men inte just den här sorten. Det är lite roligt att prata om både umami och tomato roundoff. Och så det här astringensen som ni pratar om. Mm. Men också att det passar då från konnässörer och nybörjare. Mm. Men lite och ändå någon sweet. Eller. Mm. Subtil sötma. Så. Mm. Nu har vi, jag tror det är 70 år, nu har vi ju som vanligt, det tar ju lite tid att komma igång och annars. Nu har det ju gått ner i grader. Och det får fram smaken på bra sätt och även lukten, det är speciellt. Mm. Ja, men det här är ju, jag tyckte ju att efter jag bryggde min i en kiosk då, jag tycker att det här luktar ju väldigt mycket den här, alltså min sån här räkostkänsla. Mm. Alltså de bryggda bladen efter jag hällt upp teet, där är det väldigt mycket räkost. Mm. För det är den här havs, den här marina och även den här lite krämiga tjocka doften då. Sen tycker jag väl att det är lite som, ja, det blir lite för lite smak ska jag väl säga med den här kombinationen. Så när jag gör mina andra bryggningar, troligtvis imorgon då, så kommer jag ha lite mindre vatten. Kanske ha två eller kanske gå ner till en och en halv eller någonting sånt då. För att jag tyckte att det blev lite för vattnigt. Men det är ju, jag som sagt, jag dricker ju en del sencha och sånt lite då och då. Och jag dricker ju mycket från det här, från Berlin Notebook senchan då. Så att... Mm. Ja, by the way, det kan vi ju, jag fick något meddelande från att något nya TR på gång. Mm. Han har ju fått in, precis, han har fått in Yunnan Gold som han säljer. Och så har han fått in en Vuyi Oolong. Mm. Och så var det ett till då. Och sen så är det ännu flera på gång då. Mm. Så att, nej, så det är där. Ja, vi har mycket på gång. Och igen, då kan vi väl då redan nu då tacka Paper and Tea. Mm, jag absolut. Drog ju det andra som vi hade förra avsnittet ännu en gång. Och de sa bra val. Mm. Det har varit lite, det är mycket nu på det nya året. Men nu tänker jag att det blir nytt år. Men det asiatiska året snart. Ja. Och varför då är det, kan det passa bra att testa såna här grejer. Vi har ju saker på gång. Det ska bli väldigt spännande. Men vad säga mer om det här färgen? Jag fick en väldigt ljus färg. Inte grön-gult. Ja. Nej, men det är ju, det har ju den här, det är ju en sencha. Mm. En mild känsla, sencha skulle jag säga. Att den är i botten väldigt ja, rund och inte alltså en, vad heter det, alltså den, nu blir det fel, jag har kommit på ordet, men lite vattnig. Man säger den är inte så tjock
den är då munkänslan eller vad det heter. Liknelsen, vi pratar ju då när vi pratar med vad heter den, Philly matcha, det här om hur mycket pulver man har och vilka varianter det finns. Mm. För jag känner ju det här, alltså, det står ju då även nybörjare, men det är ju en speciell acquired taste detta också. Mm. Det är precis som jag kommer ihåg när du sa för många år sedan, det här med lapsang. Och jag gillar ju detta, och det här gröna, det dricker jag ju inte så mycket, och det är ju lite varje gång att oj, smakar det så här. Men det här tycker jag var väldigt angenämt och lite rund i smaken och lite som du säger utblandat. Mm. Så det jag kan tänka mig. Sen är det ändå tid och plats för sånt här. Har du kommit in till när du dricker, nu dricker vi det här på kvällningen, men har du speciellt såna här gröna teer? Det är ju inte, vi har så, det är ju inget vinterte generellt sett för mig, tycker jag. Inte så kallt som det är nu i alla fall, utan det får vara, och inte heller något, nej men det är väl ett vår- och sommarte skulle jag säga, när det börjar bli lite varmare. Jag föredrar att dricka gröna japanska, alltså alla dem. Sencha eller kabosencha eller matcha på morgonen eller förmiddagen. Vid kommunala 10-fikan ungefär. Då brukar jag tycka att en, sen kanske en kopp till innan eller efter lunch, men sen brukar inte jag vilja ha så mycket mer. Matcha tar jag ju bara en gång, men exempel om en sencha då som man kan dra 4 gånger, den brukar jag spara till 2 dagar då. Och då sparar jag den bara i, eller så delar jag med mig, men det är inte så många här hemma som tycker om det här då. Och kan man väl säga igen, som vi har sagt tidigare, att det kan vara lite, det är något speciellt, jag tror att det är för att det är så mycket antioxidanter och sånt också, att det blir ändå en, det är lite, kan vara lite, ska man säga, tungt för magen, eller ska man säga, det är lite starkt för magen kan det vara. Det gäller också hojicha faktiskt, beroende på hur kvalitet och rostning och sånt. Men, för det kan jag ju ta också. Jag hade ju, fick eller köpte ju 2 skördar av sencha från Berlin Notebook då, från Peter där, för att och 2 skördar från det svarta också då, för att jämföra 2019 och 2020 skörden på båda. Och 2019 skörden av sencha var ganska platt. Det var ganska, den hade liksom börjat tappa smak redan. Så då jag letade efter något annat egentligen, och då hittade jag faktiskt på någonting vi kommer att prata om nästa gång då, men på T-centralens YouTube-kanal som verkade vara lite bortglömd, men att man kunde rosta själv då. Och just det var ett sätt att liksom rädda, inte gammalt te, men alltså te som har grönt japansk te som har börja tappa smaken eller någonting sånt, och så kan man bara rosta i torr panna i 5-6 minuter och röra samtidigt, eller röra, blanda, vispa runt med en träslev, och då får du en egen hojicha då, och där kan man också styra. Så jag gjorde en ganska, ska man säga, mellanrostad, mina blev inte bruna så som de hojicha som vi har druckit, utan de blev mer lite mörkgröna, eller de fick inte så mycket den här färgen då, men man fick absolut fram den här rostsmaken. Så det är väl ett generellt tips om man har sencha hemma som inte smakar så mycket, så kan man faktiskt göra så för att få nytt liv i den då. Det blir väldigt gott. Ja, jag får kasta ut en sån här curveball till dig. Det kanske kan bli något du kan teckna eller måla, någon sån här liten infographic om de här olika teerna och olika stammar och var de kommer ifrån och vad man kan göra med dem. Vad de heter. För det är ju, alltså det här är ju lite tungvrikningsord och de är rätt så snarlika. Och hur var det nu igen? Och det kan ju bli det här att oj, nu vågar jag inte, nu kommer jag in i någonting som jag inte riktigt vet vad det här är. Och det här är ju bara standard. Sen finns det ju andra också. Det finns något som heter sincha, och sen finns det ju massa andra typer av andra typer av te då. Men det man kan säga för att, alltså, hyfsat förenklat. Sincha är det första skörden av sencha.
Sen så är ju vårskörden av teet. Ja. Och den har man då från våren, vår och sommar, då plockar man ofta sencha. Men den första, det som vi med en Darjeeling till exempel kallar för first flush, det är det som man kallar för sincha. Det är liksom den, och det man får inte kalla något annat sincha än det som man första skörden liksom. Mm. Och sen då Cabo sencha och Goikoro är ju skuggad sencha. Mm. Och sen så kommer då Bansha, som oftast är lite billigare, och det är det man skördar sista veckorna på sommaren och in på hösten. Mm. Och därför är de löven ofta lite större. Det är ofta lite mildare, lite mindre smak. Och det är mindre koffein och det är mindre av allting, för att det är liksom, då har plantorna börjat då, och ska man säga, avsluta för säsongen. Så att, och det är ofta väldigt mycket billigare att köpa Bansha än att köpa en sencha. Mm. Så det är dem, och sen finns det ju massa andra och saker mitt emellan, och man kan göra massa andra stöken då, som till exempel det vi drack förra gången, den här kokichan som är gjord av stjälkarna då. Mm. Men det är väl dem, om man ska hålla sig till de som är gjorda på ett lite klassiskt sätt med bara med tebladen. Mm. Så är det väl dem man, det är väl de som jag har liksom kommit i kontakt med innan jag blev väldigt intresserad, så var det ju sencha och bansha som man var hörde liksom då. Som fanns. Men jag tycker det jag tycker med Paper and Teas, både sencha'n och den här Cabo sencha'n då, det är att de är väldigt milda. De är väldigt tacksam att dricka. Sencha till exempel är ju någonting som man dricker ganska mycket av i Japan, och man dricker ett par koppar varje dag på daglig basis. Och har man då ett, som jag sagt, har man då ett för fint sencha eller för kraftigt i smaken, då ska man säga tröttnar jag i alla fall jag på det. Men både den här och den andra då är ju så pass milda så att man faktiskt kan dricka ett flertal koppar. Mm. Om man börjar lite tidigare än en halv åtta på kvällen eller en kvart i åtta på kvällen. Det, då är det lite tajt. Ja, det är det som det kan bli så på sikt, att varva med mitt svarta tedrickande som dricker mycket och börjar tidigt och slutar sent. Mm. Men det är lite, inte att jag gurglar som vi skojar, men att jag rullade runt lite, och det har en grön angenäm smak. Och inte för stickande och inte för gräsigt. Och sen lägger det sig lite, vi har ju pratat om det, efter ett tag så kommer det här, och det är väl antioxidanterna också. Det blir ju någon form av kick, alltså det lagras här. Mm. Och det är väl bra när vi spelar in så här. Mm. Det känns, även om jag säger, vi skojar om det här, att detta är inte optimalt sätt att egentligen att både spela in, prata, läsa text och pröva teer. Fast det är skönt att dricka sånt här typ av te, att få lite kraft i det hela också. Och någon form av reflektion då. Och sen tar vi gärna igen då, som vi säger, sådana som riktigt har nördat in sig, och vi har haft gäster på det och andra. Och vi kommer säkert ha nya saker vi kommer pröva och prata om och skriva om och så här. Mm. Jag tyckte det var trevligt på alla sätt och vis. Och det skulle bli roligt att testa då andra omgången då, och jag kommer följa då. Mm. Då var det 60 sekunder igen, och sen var det 90, var det rätt så? Mm, precis. Ja. Och det är väldigt skoj. Jag gjorde ju, det tror jag vi nämnde med, men i somras där så gjorde jag ju iste på sencha. Och då gjorde jag helt enkelt så att jag tog ett glas och la i isbitar, och sen så la jag 2 teskedar te på. Mm. Och sen så lät jag det stå där hela dagen tills... Mm. Tills isen var borta, om man säger så, och då drack jag det. Och då var det ganska lagom smaksatt då. Så att det funkar ju med de här också att göra. Men just när man väl börjar i den här skuggningsprocessen, när man täcker över plantorna med, det brukar ofta, och det kan vara allt möjligt från svarta soppåsar till det som, ska man säga, är då traditionellt korrekt. Då har man ju några form av lite tygdukar stora, så det ska komma igenom, för de kommer igenom
pyttelite. Det blir en mer naturlig skuggning än att dra över en helt plast, svart plastik. Men för det gör ju också att det kommer mer koffein ut. Den producerar mer koffein i. Det är ju planternas, ska man säga, försvarsmekanism som de skickar ut för att skydda sig. Så att de här blir lite mer koffeinrika, och som sagt goikoron och matchan har ju otroligt mycket koffein i sig för att vara te. Mm. Så att, nej, men som sagt, det är ju ett... När astringensen kommer ju fram mycket mer återigen här nu när det har blivit kallt. Men det är också, det är inte så mycket, hur ska man säga, om man bara dricker utan att reflektera så smakar det inte så mycket, utan man, här är ju någonting man får ju ta lite små, inte ingenting man, ska man säga, dricker gör man ju, men det är inte det. Inte gulping. Nej, för då smakar det nästan ingenting. Då kommer någon liten eftersmak bara. Utan det här är ett te man tar små sippar på. Mm. Så att men det är som sagt, då har ni testat Sencha och gillar det, så tycker jag absolut att ni ska prova det på ett kabocha eller kabochensa. Mm. För då, sådär då. Och det är som jag sa, ett... lite billigare sätt att smaka en lite annan smak än att gå hela vägen till goikoro som kostar väldigt mycket då. Mm. Så att det var med det. Så det är som sagt, vi tackar återigen Paper and Tea för detta sista teet här, och nästa avsnitt så kommer vi fortsätta med det vi började med. Vi kommer fortsätta med GTD, men vi kommer byta land när vi dricker te. Vi kommer hålla oss i samma världsdel, men vi kommer byta till ett annat land. Kanske inte riktigt lika känt land som Japan, och det är inte Japan, för det är där vi nu. Och det är inte Kina, för det är väldigt känt, utan ett annat land i Asien. Och det kommer vara grönt, det tror jag, va? Mm. Ja, var det, ja. Så att det lockar vi med redan nu. Mm. Just, kul. Mm. Men som sagt, vi pratade ju om organisering förra gången, tror jag. Och det blev ju så att vi helt enkelt bara nämnde massa saker som hur man kan organisera. Ja. Men vi sa inte så mycket om hur vi organiserar. Så att jag tänkte det är dags att dela med sig av det. Jag vet inte... Har du ditt system på plats, Martin, eller ska jag köra mitt idag? Jag tycker du kör och jag flikar in, för jag för att skoja. Jag har just nu, och jag skrev en Instagram-post innan vi började spela in här och testade då brygge ännu en gång då av det tidigare teet. Att tid och energi. Och jag ser fram emot det nya året och skojar lite med asiatiska. Så det är organiserat kaos just nu. Men du... jag har ju fått nu min Trig Life Mapper. Så jag ska göra lite funderingar och så på det. Och skriva av mig, kan jag säga. Och fundera. Och sen börja då hur det organiseras. Jag har någon form av system. Men, det kommer ta i form detta året. Och det kommer nog bli sen rätt så beständigt. Sen är det ju hela tiden någon form av utveckling då. Men det känns som att det är redo för det. Så du får gärna ta ditt system. Så får jag eventuellt göra lite inputs där. Eller om du frågar mig om någonting. Mm. Men alltså, tog du förra avsnittets te idag? Ja. Okej. Okay. Ja. Mm. Alltså andra... lite för länge att vänta. Ja, jag vet. Det är bra att du kommenterar på det. För det är det som är ett bevis på hur det har varit för mig. Om man säger utan att säga så mycket mer. Men, och där är det väl som sagt, där har jag ju fått höra av lite olika, så att säga, det är väl, eller som man hör ofta, det är att man kan ha det över dagen. Så att man kan, om man gör någonting på morgonen så är det fortfarande hyfsat okej på kvällen. Jag har valt själv att ha det, ska man säga, som jag sa, att om jag till exempel har en Sencha som har 4 bryggningar, så kan jag ta 2 på förmiddagen och sen ta de 2 sista nästkommande förmiddag.
Så att, ja, men det är så att, och där är väl någonstans skulle jag tycka liksom kanske gränsen då, att man max en natt att spara det kan man tänka då, för att sen börjar det liksom tappa fart, smak långsamt då. Det gjorde det ju någon form, och det är jättebra att nu har vi det on the record då, så det är så här man inte så kallat ska göra, men det går att dricka, och det är en erfarenhet. Ja. Så det är väl det som händer, bara att det smakar lite mindre, men det blir ju inte dåligt eller så. Det har jag haft också under årens lopp, saker som blir dåligt, alltså det är, som man får tvungna slänga. Det är ju det här också. Så, men ja, det säger lite om organiseringen. Så, tack för den inputen och som man säger. Nu kör vi, ja. Det blir, men jag har ju ganska bra att jag har dratt ut lite på tiden till att komma hit, för jag har som sagt lite hoppat lite. Lite fram och tillbaka, men nu känns det väl, nu har jag kört några veckor på det här systemet, och det har blivit så att mina nästa åtgärdningslistor då, om vi ska ta det ur ett GTD-perspektiv, vilket vi ska, de har jag samlat i påminnelseappen på telefonen och iPaden då, som synkas, så jag har inga uppgifter skrivna analogt för, ska man säga, för lagring eller alltså de här, utan det kommer sen, så att det pratar jag inte om nu, utan alla lagras där, och då har jag gjort en lista som heter projekt, där jag helt enkelt, det är väl en blandning helt enkelt, så här, då har jag då en lista på den funkar för mig som mina aktiva projekt. Så där ska jag inte ha mer än, helst inte mer än 3. Nu har jag 4 just nu. Och där ska man väl egentligen ha en, man ska egentligen bara ha en lång lista på alla sina projekt. För att se vad man håller på med. Och sen ska ju uppgifterna stå på respektive nästa åtgärdslista som vi pratar om då, telefon eller ringa, så som jag kommer till. Men jag har valt att göra så att jag har de aktiva projekten på ett ställe. Och sen har jag faktiskt underuppgifter på alla dem. Så att jag vet, oavsett till exempel en kurs som jag går, den har jag 43 objekt kvar på. Och en annan som jag gör har jag 4. Så att det beror ju på hur mycket, hur stora de är. Men det är ett sätt för mig, för som ni kommer förstå nästa gång när vi organiserar, för det kommer jag inte heller gå igenom. Så det är den första. Sen har jag då gjort så. Sen har jag en lista som heter ett hemma, eller hemma. En som heter dator. Och dator är vissa saker som jag måste göra vid datorn, eller som jag upplever mycket lättare att göra vid datorn. Som oftast så har det med att uppdatera någon av våra hemsidor, den eller den andra podden eller någonting sånt då. Där är det mycket lättare att sitta vid datorn, och det är vissa funktioner i WordPress som vi använder som man inte kommer åt från iPad då. Och hemma är ju egentligen min sån där, det är liksom slasklista, typ allt hamnar där. Så jag har valt att kalla den för hemma istället för anywhere eller sådär då. Och sen har jag gjort någonting som heter podcast. Och det är ju alla uppgifter som har med någon av poddarna att göra. Och det är också det sätt för det var, gjorde jag efter ett tag för att det blev så himla många i hemmalistan. Och det är också för att så att jag kan veta, alltså det har mycket med att dela upp det, så jag vet när jag ska göra, att jag gör lite av varje. Det blir lättare då. Det är därför jag har gjort det så. Sen har jag faktiskt gjort en sån här som heter samtal. Gjorde jag nyligen för att det... jag kände att det... Jag ville testa på det, så den är kvar. Sen har jag en sån här som heter titta på. Och då kan det vara antingen någon serie eller någon... något klipp eller vad som helst då. Den är ganska inaktiv. Sen har vi ärenden. Och det är då som jag pratar om saker som ska göras. Och den är också högst inaktiv då. Men det är skönt att man har det liggandes där till
när man väl ska göra det då. Sen har jag en som heter läsa, gå igenom. Och det är, där har jag väl lagt upp saker som jag vill inom en hyfsat snar framtid läsa, antingen om det är böcker eller tidningar då. Så det ligger båda numren av de senaste 4 och 5 av 80 degrees. Det insåg jag när jag hade läst några sidor i 5 att vänta lite nu, läste jag klart 4? Nej, det gjorde jag inte. För att jag fastnade på en ganska svår artikel om vad heter det? Boston Tea Party. Eller vad den hette. Nej, inte Boston Tea Party. Det var ett program med... Men det handlar om Boston Tea, alltså när man kastar teet i Boston. Ja, ja. Mm, ja, men det var det då. Det var också det, ja. Ja, jag vill gärna läsa, men jag har ju 3 nummer. Så, jag inte, så att det, den var ganska lång och lite halvkrånglig. Sådär då. Men den handlar om vad det handlar om. Liksom. Mm. För att den har ofta blivit lite förenklad i ja, det är lite förenklat. Och det var inte så enkelt som man har hört, utan det var lite hit och dit med. Ja, men det är ju jättebra tips, för den ser jag fram emot att skaffa det numret och läsa innan då. December, så det är ju rätt så god tid på. Så att, ja, så där ligger då lite andra, lite böcker jag har köpt som jag vill liksom ha en önskan om att läsa ganska snart. Mm. Och sen har jag då en lista som heter väntar på, och det är då om jag som sagt skickat ut en tråd till någonting och väntar på att någon ska svara. Antingen om, som till exempel om jag, vi har ju skickat ut en fråga om en gäst till podden här som jag väntar svar från. Och lite sånt då. Så det ligger där. Så den är ganska skön att ha ibland när man speciellt... En sån lista borde jag ha och skriva ner så. För jag har ju då att de är kopplade till olika projekt egentligen. Mm. Men den kan ju också vara bra, för det är ju lite sånt där som kan vara nagging, som jag säger, så att man väntar på. Mm. Och kan inte göra så mycket mer. Man kan ju skicka påminnelser då också. Men att ha det så man inte glömmer bort det. Så det är bra. Ja, och har det som man inte tänker på det också. Det är liksom, ja, precis. Det är ju det. Det är lite både och där. Och just det väntar jag på. Ja, och då kan man fundera på är det, om man ska skicka en påminnelse eller inte. Så, där. Så att, den tycker jag är bra. Sen har jag då det som heter Tickler. Och där har jag väl... jag har valt att lägga saker där som ska hända sen. Till exempel att jag ska tvätta bilen. Det försöker jag göra med... Jag vet inte ofta man ska göra det, men det är, och det är ju samma process då. Som sagt, då vill jag när jag tvättar den och dammsuger den och gör helt allting då. Men jag vill inte sätta den på en repeterande att exakt var tredje månad eller exakt var sjätte månad, utan där får jag liksom känna lite, och då ligger den där och så går jag igenom den. Men det är ett annat. Det är ett annat avsnitt. Och allt det här då, de listorna jag har sagt än så länge, de ligger i en mapp som heter GTD. Så det är liksom, ska man säga, dagslistorna då. Och sen har jag då en annan mapp under där som heter vägledning. Och i den så ligger då någon dag kanske. Och då har jag valt så att där ligger alla mina inaktiva projekt. Och när ett projekt blir aktivt så flyttar jag det till projektmappen helt enkelt. Det är inte exakt så som han sa att man skulle göra, men det är det som funkar för mig, just för att som jag har inte så mycket exakta deadlines, och det är inte så där, jag har inte massa projekt igång samtidigt i och med att jag inte och jag behöver inte jobba liksom parallellt med massa projekt, så där jag är inte projektledare eller någonting, utan det här är mer eller mindre privata projekt som jag vill få gjort då. Sen har jag någonting som heter inköpslista. Och det är också en någon dag kanske lista på saker som jag vill köpa. En eller annan gång. Och det kan vara någonting jag ska köpa om veckor. Det kan vara någonting som jag köper när jag får råd eller när jag får lust. Eller så där. Men det är också därför att inte liksom komma på just det, jag ska köpa det. Och så vill man inte komma på det en gång i månaden att man ska köpa det. Utan då skriver jag det där och så glömmer jag det. Och sen är det ganska skönt att gå igenom och kolla så här, om man nu känner att nu ska jag köpa en ny bok, och så går jag in och kollar, just det, den boken har jag också, den vill jag nog hellre köpa än den som jag tänkte nu, och så köper jag den som står på listan och så skriver jag den jag hade i huvudet på listan.
Sådär då. Och sen har jag då någonting som heter mål. Och där har jag då gjort huvudrubriker. De här höjderna som man har. 3000 meter, 5000 meter, 10000 meter, 15000 och 20000 meter. Och sen har jag då försökt att göra, det är ju mer som en outline egentligen. För att få någon sån där känsla. Så det är ingenting jag gör i den listan egentligen, utan det är ju mer för att få koll på det då. En slags övergrepp heter det verkligen inte. Överblick. Översikt eller överblick. Och då har jag också gjort så att det finns en som heter 3000 meter då, som heter aktuella projekt. Där har jag kommer jag inte ihåg vad jag gjorde, men där har jag då länkat till den listan som heter projekt. Så att där ser jag då, om jag trycker på den uppgiften så hamnar jag i den listan där som jag pratade om tidigare som heter projekt. Och sen har jag ansvarsområden, mål på 1-2 år, visioner 3-5 år och 20 000 år i livet. Så att, och det här är lite, jag har väldigt svårt för den här delen. Så att, Vi har ju pratat om det tidigare, det var väl ett avsnitt att det här just om mål och målsättning och goalsetting. Mm. Men det är jättebra. Är alla de här grejerna i då, den här påminnelser-appen? Ja, allting är i det. Och sen har jag en sistande då, det går bra idag. Som heter rutiner återkommande, och det är sånt som jag har lagt på rullande schema ska man säga. Och de har jag bara, först då hade jag ju dem liksom lite i hemma, alltså där de skulle vara då, att jag hade någonting, vad vet jag. Till exempel är det många samtal här jag har gjort så. För att komma ihåg att ringa mina vänner och min familj. Och då låg de först i ringalistan. Men så tänkte jag att det är ju inget, vad ska man säga, här ligger egentligen alla uppgifter som jag aldrig blir klar med. Och då kan det vara skönt att ha dem, de får en liten annan mening när de ligger i en egen lista. Vad såg du att den listan hette? Den heter rutiner återkommande. Okay. Och det kan vara allt från att jag ska byta linser till att jag ska ringa någon. Att jag ska, men sådana saker som man inte städar så ofta hemma. Byta sängkläder till exempel och allt sånt här. Och det har med, när jag ska redigera och när jag ska förbereda poddar och sånt. Så då får jag en liten, det som går i cykler på något sätt. Ja, så får jag en liten, och då kan jag se det sen, helt enkelt. När vi pratar om det som veckogenomgången. Jag vet inte vad, den är väl nästa gång jag planerar, heter det väl då, va? Jag har glömt av hela strukturen här. Men det är ju någonting, nu har vi ju organiserat det och sen ska vi, kan man ju planera och sen ska man ju göra då. Så ser det ut, och sen använder jag ju då delvis påminnelserappen, men jag använder också Fantastical där jag ser både kalenderhändelser och uppgifter. Så allting som har en datum, alla de här återkommande, de dyker ju upp i min kalender kan man säga. Och det är ett sätt då för att och fånga upp dem eller få en sån här överblick över veckan innan jag bestämmer mig för hur mycket annat jag ska göra. Men det tar vi, det är ju inte idag vi pratar om det, utan det är nästa avsnitt då. Och sen såklart har jag ju en inbox som jag samlar allting i och skuffar runt till rätt lista sen då. Så ser det ut för mig, och så har det funkat ganska bra. Så det här är då den digitala delen av kalendern och sen, eller av planeringen, och sen har jag en analog del också då, men den kommer med sen på vilket det nu blir planera, eller om det blir på till och med sista delen göra. Så, men har du någonstans där du liksom samlar alla dina uppgifter? Uppgift och åtagande. Det är ju det som är, som jag säger, för detta året att hitta det här systemet som blir mer och mer analogt då, på ett sätt.
Fast jag har då, inte just i påminnelse, men jag blir lite nyfiken och hittar något, alltså sånt igen då. Men jag har ju min då Ulysses som du tipsar mig. Så där har jag olika mappar eller projekt då. Mm. Och den öppnar jag eftersom det är ju som sagt poddan, det är en stor del i det hela. Så den öppnar jag ju väldigt, nästan dagligdags. Och den är bra att skriva texter för och annat och så här. Formaterat utan att det är massa länkar och grejer och sånt där, eller HTML och sånt. Mm. Och då tittar jag ju snabbt över det där också. Så det är väl det stället jag har. Men sen blir det ju mycket, och det kommer ju bli att det blir mycket, inte bara brandkårsutryckningar, men det blir det där att göra. Vad ska jag göra idag? Och så skriva ner i den där Word-boken då. Mm. Och nu har jag ju då fått den här då, Triglav. Så jag, det var ju några år sedan jag använde den, men det var både då att man fick, jag fick översikt och jag kunde ha olika projekt. Det var ju den här jag skaffade också, tips av dig, Budjo-grejen, och där var det ju det här med projekt. Mm. Provio heter den. Ja, Provio, projektjournalen. Mm. Men jag har ju kvar dem, så de kan jag ju använda för annat. Mm. Men nej, det går liksom i, alltså jag funderar ju på att skapa någon form av, både i cykler och i, alltså olika dagar, precis som mitt skapande med content, att dagar har olika kategorier eller olika ämnen eller så här. Mm. Och så att göra det på något sätt. Mm. Alltså det är det jag tänker på. Och sen fokusera på de där tre viktigaste som du sa då, eller fyra, eller vad det nu kan vara. Mm. För jag är, det är precis, både rätt och flexibel. Annat. Ja. Nej, men det är någonting som jag har märkt som är anledningen till att jag har valt att ha den här, ska man säga, samlingen digitalt, är ju just det att det blir, ja, men det kan vara så där att man får vissa saker ligger kanske lite längre, vissa saker det är lite svårt att hålla en dels så kan jag tycka att det är lite svårt att hålla ordning. Jag jobbar ju med lösblad nu för tiden, har testat det ett tag, men det är också att man har ett blad med, om man nu skulle ha en projektlista till exempel på papper. Mm. Sen funkar lika bra, men då blir det så här då och det har lite med hur jag gör sen också då. Men just att här, det är lite, och också om det är någonting, det är lätt att länka till någonting. Om det är någonting jag ska köpa på nätet så kan jag länka till det, om det är något, alltså det finns. Och jag behöver inte, alltså man kan ju komma till en punkt när, vad ska man säga, pappret är fullt. Mm. Men man har fortfarande 10 uppgifter kvar. Och då blir det så, okej, ska jag skriva om alla de här på ett nytt papper? Alltså det blir en. Mm. Och det blir det inte här, utan här kan de ju ligga. Tog han väg? Min hund. Kom in. Jag var lite förvirrad för jag har möblerat om i sovrummet. Nu har vi en co-host där. Han vill inte. Jag får be om ursäkt för att han ville vara i sängen. Återkommer snart. Så. Nej, så det är. Och det har ju med. Jag vet inte om jag. Nej, men jag har. Jag kan väl nämna lite. Nej, det gör jag inte. Jag skiter i det. Ni kommer få en förklaring på det i ett kommande avsnitt. På hur jag gör. Så ni kommer förstå varför det underlättar för mig att ha det här. Ja. Det finns ytterligare saker då. Dels för att jag nu har allting på samma ställe. För mina återkommande, de här rutinerna, de har under lång tid legat i en påminnelse. Mm. Just för att. Det är svårt att göra, lite lurigt att göra återkommande analogt. Jag har ett system för det också, men det är skönt. Jag har gjort det som en backup för att, ja, men man kan till exempel sånt som man ska göra var fjärde månad eller var sjätte månad. Mm. Missar man det vid, så när jag körde bullet journal, om jag missar det, om jag gör det i januari och sen ska jag göra det i juli igen.
säger vi. Missar jag det i min migrering eller min genomgång i januari, att flytta det till rätt månad, då kan det ju försvinna. Mm. Och det har jag då många sådana, så har jag märkt efter ett tag att det är som att vänta lite nu. Nu känns det som att och jag vet, alltså sådär, nu ska jag göra det idag till exempel, vad vet jag. Mm. Någonting, och så bara, men vänta lite, jag har ju andra saker som jag brukar göra, vad händer med dem? Och då får jag gå tillbaka och säga, oj, den har jag missat, den skulle jag ha gjort ju för 2 månader sedan. Eller, alltså sådär. Mm. Så att, därför har jag den här digitala rullande som en liten backup eller fallskärm kan man väl säga då. Mm. Men sen kommer perioden när den är helt usynkt då, för det är ju det som är nackdelen med det digitala, att den är så himla. Mm. Står det att jag ska göra det varannan vecka till exempel. Och så... Nu är det ju exempel som med podden till exempel, den är ju varannan vecka, det är på söndagar vi spelar in. Det spelar ingen roll om jag kryssar av den på söndag eller måndag eller tisdag. Men om det är någonting annat som ska göras med x antal dagar eller var sjätte månad till exempel, men säg att jag inte gör det. Det ska göras den 1 januari, men jag väljer att göra det den 15 januari. Då kommer det ju fortfarande dyka upp den första nästa gång. Att det borde egentligen dykt upp den 15. Och det känner, det är inte all, den känner ju inte av det. Den finns appar som känner av det, men då blir det för krångligt tycker jag. Alltså jag vill ju ha den här enkelheten och de här begränsningarna som finns i påminnelser. Helt enkelt. Så att det är en del i som kommer att prata om den här. Alltså när man har en genomgång att knuffa rätt de här digitala då. Att okej, men nu står du där, men du ska faktiskt vara där. Och så då. Så att, Ja, det var väl det va? Det var en goda 46 minuter eller något sånt. Mm. 75, så att du får suga åt informationen och se om du sätter den på hur du trycker in det i ditt system, om man säger så. Ja. Eller hur ni som lyssnar. Det finns ju andra, inte bara du och jag här, Martin. Nej, men det är väl det som vi gör ändå. Efterfrågar och gärna feedback på olika sätt och vis. Hur gör ni? Mm. Så. Vi lägger med lite länkar och sånt där. Och som sagt, ni får gärna höra av er till oss om det. Om ni har tankar eller funderingar eller så säger vi så för den här gången helt enkelt. Och så tackar vi Jim Johnson för jingeln, och vi tackar Kjell för loggan. Mm. Vi tackar oj då, pratat mycket. Paper and Tea för teet. Och vi tackar alla som lyssnar. Och vi finns på Facebook och Instagram och så, även med lite varierande närvaro. Mm. Mm. Och så är vi så för nu. Hej, hej. Då trycker jag på stopp här. Ja, men. Så. Oj, men jag vill inte ha. Va? Nej, men jag fick upp. Började skriva i massa taggar. Just det. Ja, det är spännande. Här. Bara. Så. Boom, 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 boom. Jag ska bara fixa min fil här så att den hamnar på rätt ställe med en gång. Så. Nej, du vet inte, han vill inte vara här. Nej, då får du. Men du har varit ute med honom. Ja, han vill vara med Matte, men han vet inte om att Matte inte är här. Han vet inte om att Matte har gått i duschat. Nej, det är svårt.